allesammans och välkomna till en ny kalender. Och idag ska vi öppna en som jag är enormt taggad på. Alltså jag köpte den sekunden jag såg att den finns att köpa. Det gör jag alltid i för sig. Och höll på att kissa ner mig för jag ville kolla på spoilers. För att Fenty Beauty och Fenty Skin, det är båda här i, har släppt en adventskalender i år. De har fegat lite och släppt en 12 dagars adventskalender. Förståeligt, tråkigt men förståeligt. Och jag är så taggad på vad som är i den här. Jag har köpt den här på Sephora. Vad jag vet så finns det bara på Sephora, i alla fall bara där jag har sett det. Fenty finns ju till exempel på Kicks och så just nu, eller nu. Men det finns i alla fall på Sephora och jag länkar den här nedanför om ni är sugna. Och jag tror och hoppas att den här kommer vara riktigt bra. Den var inte jättedyr men inte heller jättebillig, typ 1700-1800. Med andra ord, definitivt är det dyrare spektrat. Speciellt eftersom det bara är 12 luckor. Så jag har ändå ganska höga förhoppningar och förväntningar om att den här ska vara riktigt, riktigt bra. Det här är fortfarande ytterkartongen tror jag. Eller det är det. Ah, okej. Okay. Jag kan ju ta ut den ur ytterkartongen. Oh, it's so cute! Look at it! Kolla! Och jag hoppas verkligen att den... Ah, kolla! Wow! Jag hoppas att det kommer vara bra med produkter här i. Om du inte vet vem jag är. Jag heter Margareta. Så här år köpnar jag över 100 stycken adventskalendrar. Resten av året så gör jag skönhetskontent. Både här på Instagram, på TikTok. You guys search me wherever you want. Och jag älskar att testa smink. Jag älskar att testa hudvård. Och jag gör massor utav skönhetskontent. Jag vloggar också en del. Vi fixar i vårat hus som vi har köpt i våras. Och jag reser lite grann som ni får följa med på. Så jag tycker definitivt att du ska klicka på prenumerationsknappen om du är lite sugen på en bra YouTube-kanal helt enkelt. Och jag säger att den är bra för att jag har tillräckligt mycket självinsikt för det. Och är väldigt stolt över vad jag håller på med. Men nu hörni, slutar vi tjata om det. Vem fan bryr sig tänker ni? Öppna den då! Och jag ska säga till er, vi ska öppna den. Och vi börjar då med lucka nummer 1. I Fenty Beauty slash Fenty Skins advent calendar. Helvete heller att vi ska. Okej, okay. Snälla bra storlekar. Jag ber till makeup gudarna att vi har fått bra storlekar och inga bebisar. I alla fall inte många bebisar. Okej, okay. Det här är deras mascara. Den var väldigt distinkt form. Det här är Fenty Beautys, faktiskt en av deras senaste lanseringar. Det är Hella Thick Volumizing Mascara. Och den här är jättetrevlig. Det är inte en dunderfavorit. Jag vet dock att det är jättemånga som tycker om den. Den här också är fullstorlek. Det ger mig mycket hopp. Antingen så lurar de in oss nu och tänker att vi ska bli nöjda. Eller så utlovar de success. Men jag älskar i alla fall Fenty Beauty. Och den här är riktigt bra. Så jättekul. Very nice. I'm excited. I'm actually very excited. Jag tror kanske att ni märker att jag är det. Men kom ut då. Vad är min spatel när jag behöver den? I lucka nummer 2. Så har vi. Jag vet inte. Jag vet inte. Okej. Okay. Jag är så nervös nu. Det ser ut som att det står. Är det läppstift eller? Det är läppstift. Men det är deras. Jag har ju såna här. Varför kommer inte upp något då? I min sönder. Ser ni? Om jag gör så här. Så kommer inte någon. Ska man klicka? Jag har ju såna här hemma. Okej, nu måste jag. Det stod inget på baksidan. Men va? Jag tror min är sönder kanske. Stod det något? Jag måste bara hämta sliven. Nej, vet du vad? Det här är ett läppstift. Jag vet inte om det är hylsan. Jag tror, det ser ut som, ser ni, min hylsa som jag har, den är tom här, där det inte ligger ett läppstift, så det är ett läppstift här i. Men det händer ingenting när jag snurrar. Ska jag göra med våld? Nej, det händer inte ett jävla dritt. Jo, det är okej. Den var tom, det var bara hylsan. Ja, oh, fuck vad besviken jag blir. Det var bara hylsan, så den här stoppar man ju på läppstiftet då, så stoppar i här liksom. Men då får vi väl ett läppstift snart då. Okej då, okej då, okej då, okej då. Jag hade ju tyckt att vi hade kunnat få ett läppstift där i. Lucka nummer 3. Det här är deras puder. Jag älskar att jag känner Fenty så väl att det här måste. Nej! Det är inte deras puder. Det här är en Fenty Skin-produkt. Det är det. Det är en bebis. Och det är 30 ml, så det är en bebis, men det är ändå 30 ml. Det är Instant Reset Overnight Recovery Jelly Cream. Så det är alltså deras overnight cream.
Jag har en full recension på Fenty Skin. När Fenty Skin kom så finns det en full recension på min YouTube-kanal. Jag var inte superimponerad. Jag har testat lite mer sedan dess och gillar en del saker väldigt bra. 30 ml ändå, så det är inte en full storlek, men det är ändå en bra storlek. Det är inte en katastrofstorlek. Ska se vad fyran har att erbjuda. Vad sa jag att den här kostar? 1700-1800 kronor. Hmm. 1700-1800 kronor. 50 är ganska dyrt. Det behöver inte vara så många fullstorlekar för att det ska vara värt det. Men det måste ju vara bra. Okej, okay, det här är Fentys Heat Gloss Bomb. Det här är Lemon Lava. Jag har den här redan. Jag har alla deras, nej jag har inte alla Heat, men jag har alla deras andra lipgloss. Det här är en fullstorlek. Och det här är, de här är så fina. Heaten är plumpande, alltså lip plumpers, men de är inte superplumpande, men man får en liten plumpande effekt, men framförallt så är de jättefina på. Ja. Ha, jag tog den. Jättefina. Full storlek. I love. 5. Jag är orolig att vi inte kommer få något läppstift till den här stackars läppstift. Det här är någon tub av något slag. Vad har de i tub? Det måste ju också vara 50 skin eller? Ja. Det är en Fenty Skin Flash Nap Instant Reveal Eye Gel Cream. Och den här är i full storlek. 15 ml ögonkräm. Den här har jag faktiskt inte testat. Så den här får jag absolut stanna hos mig för att testas. Men det är alltså Flash Nap. Så det är en ögonkräm i gelformat. Och we will try it for sure. Alltså direkt, direkt. Den hamnar i badrummet efter den här videon. Very nice. Lucka nummer 6. Här har vi läppstiftet då. Undrar vilken färg vi fick. Jag hoppas inte vi får en röd. Inte för att jag inte älskar röd, men jag har redan Fenty Beautys röda. Vi har fått en röd. Nu undrar jag vilken röda vi har fått. Fenty Icon Semi Matte Lipstick i... Men vad heter färgen? Ah, den står på den här. The MVP. Och den här har jag redan, så den kommer inte jag behålla då. Men det är så här den ser ut då alltså. Man gör så här helt enkelt. Är det den här man skruvar på? Jag tror att det är så här man gör, att jag ska inte skruva. Kolla här nu. Jag klickar på den. Så. Sen stoppar man i den här i. Och sen skruvar du på den här för att få upp den. Förstår ni? Och sen då när man har flera färger. Behåll de här små kapparna. För när ni sen vill byta färger. Då bara drar ni loss den här. Och ska ni sätta i en ny färg i en hylsa. Så ni behöver bara ha som den här. Förstår ni? Hemma. Liksom. Eller alltså när ni har dem i lådan. Very nice. Jag gillar MVP. Det är en jättefin röd. Men jag har den som sagt redan. Så jag behöver inte behålla den här då. Men det är en jättefin röd. Jag förstår att det skulle vara en röd jul. Men jag hade velat ha en annan som jag inte äger. Lucka nummer 7. Ska vi se vad det är i sjuan då. Det här måste också vara smink. Ah, det är en mini kilowatt eller? Åh, nej, det är en full storlek av deras kräm rouge. Och de här är jättefina. Det här är tyvärr Petal Poppin. Och jag har redan den här. Men det är deras ljusrosa typ, eller vad man ska säga. Och den här är jättefin, även på en mörkare hudton ska jag säga. Ganska mörk faktiskt, för den är väldigt pigmenterad. Och den ger en fantastiskt fin lyster i huden annars. Om du har lite mörkare hudton liksom. Sjukt fin formula på krämblushen. Alltså sjukt fin. Jag har en 4 eller 5 stycken. Wow, full storlek också. Yay. Jag måste säga, vi är ju ändå på nummer 7 av 12. Så lite mer än halva. Och än så länge, I'm excited. Alltså jag tycker det, alltså ja. Det här är nummer 7. Nej men gud, öppnade jag 8 innan? Nej, det här är 8. Jag trodde att jag fluffade upp nu. Ja, det trodde jag. Ah, eyelinern. Vi har fått Fenty Beautys flytande liner. Den heter Fly någonting va? Ja. Flyliner, Longwear Liquid Eyeliner i full storlek i svart. Den här är också jättebra. Den har en ganska smal spets, vilket jag verkligen tycker om. Den här är kanon. Bra, verkligen. Okej, okay, I'm excited. Den här är bra. Den här är bra. Ni som redan har köpt den, you'll be one lucky little girl eller boy eller något annat. Lucka nummer 9. Det här gissar jag är deras fat water. Jag vet inte varför, men jag bara känner det på mig. På förpackningen. Det är fat water. Och det här är då deras pore refining toner serum. Jag testade den här när Fenty Skin kom. Det är en av deras första produkter som de släppte i det första släppet. Och det är inte för min hud. Det är liksom fokus på att
porerna ska se mindre ut och ska dra ihop sig lite, whatever. Och såhär sebum kontrollera och så. Och jag har inget problem med de grejerna, så den var liksom inte för mig. Den ska dock vara väldigt återfuktad och så, men jag tyckte inte att det var tillräckligt för min torra hud. Söt storlek också. Något får ju vara mini så här, tänker jag. Men majoriteten inte, och det är ju verkligen inte majoriteten. Lucka nummer 10, där är något jättelitet. Nej, Fenty, you are doing so good. Fortsätt så här nu för fan, hela vägen in i kaklet. Nu ska vi se här, jättefin färg på den här. I den här så har vi lägg av. Det här, så här får man inte göra, det här är inte okej. Det här är ett papperstest på deras body cream. I en 12 dagars adventskalender för 1700-1800 spänn. Nej, man får inte. Man får inte. Jag tänkte prata mer om det. Lucka nummer 11, näst sista. Det är också ifrån Fenty Skin och det är också en ifrån deras första släpp och det är deras Total Cleanser. Och det här är ju då den produkten som jag faktiskt genuint tycker är riktigt, riktigt bra ifrån Fenty Beauty. Jag vet inte om jag tyckte det från början, men jag fick en förpackning av, jag tror att det var av en av mina vänner kanske förra året, och testade den igen och nu tycker jag jättemycket om den. Det är bara spännande hur huden kan ändras. Det är en sån här lock som man skruvar på den här, bara man skruvar inte av den, och sen så kan man trycka ut. Och det här är en väldigt, vad ska man säga, det är en ganska fet cleanser som är mer som ett balm i konsistensen. Det är inte en oljebaserad cleanser typ, utan det är typ en, jag vet inte, en hybrid typ. Väldigt trevlig. Så, ganska parfymerad dock om man är känslig för det. Nu ska vi då se om Fenty Beauty får tummen upp, alltså en riktigt bra tumme upp eller inte. I lucka 12, och vi vet ju att sista luckan ska vara den bästa luckan. Det är liksom så vi jobbar här. Och vi vägrar acceptera någonting annat. Okej. Det är ytterligare, ah, det är en kilowatt highlighter i mini i Hustle Baby, som är en fantastiskt fin, vacker highlighter. Jag har fullstorleken som är en, jag har fullstorleken och den här är jätte, jättefin också, Hustle Baby, superfin highlighter. Och där har vi Fenty Beautys och Fenty Skins adventskalender. Hade det här varit någonting annat så hade de fått en full pott faktiskt. Alltså det är riktigt bra, för Fenty Beauty är ändå ganska dyrt. Men den här gör mig arg, down to my core, ska jag säga. Den här gör mig faktiskt riktigt förbannad. Resten okej, det är fullstorlekar på majoriteten av grejerna. Vi har tre väldigt generösa storlekar på hudvård. Resten är fullstorlekar, och det tycker jag är bra. Jag vill jättegärna höra vad era tankar är. Den är ju i alla fall en av de finaste kalendrarna som jag har öppnat i år. Och jag tänker att det här är första Fenty Beauty och Skin kalendern, vilket betyder att nästa år så kan de inte göra någonting annat än bättre. Utan nästa år förväntar jag mig dunder och brak. Och jag vill som sagt jättegärna jag vill jättegärna höra era åsikter här nedanför. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så hoppas jag att vi syns igen i min nästa video.